Himmel och pannkaka är en mötesplats för dig som har en funktionsvariation eller funktionsnedsättning och är ungdom eller ung vuxen. Varje torsdag träffas vi och umgås och äter ihop i Söderlättskyrkan i Hökarängen i Stockholm. För dig som inte kan eller har möjlighet att besöka oss fysiskt men ändå vill träffa nya kompisar, du är välkommen på Himmel och pannkaka digitalt. Du är med under kvällen så länge du själv vill. Det spelar ingen roll vart du bor och du deltar efter dina egna förmågor och förutsättningar. Alla är välkomna. En vanlig kväll på digitala Himmel och pannkaka kan se ut så här. Vi börjar kvällen med en presentationsrunda där vi lär känna varandra bättre. Efter vår presentationsrunda är vår kväll blandad med olika saker. Det kan till exempel vara ett föredrag med ett ämne som intresserar dig. Vi pratar om aktuella ämnen i samhället. Ibland gör vi en musikquiz eller allsång. Våra kvällar kan se väldigt olika ut. Vad vi ska göra under våra kvällar bestämmer vi tillsammans. Alla förslag är välkomna. Vi träffas på Zoom varje måndag mellan klockan 18 och 20. Om du vill veta hur du kommer in till oss på Zoom, kolla länken som finns under den här filmen. Har du frågor, kontakta Lisa eller Carola. Deras mejl och telefonnummer finns också här nedanför. Häng med oss på Zoom. Vi ses!